tror det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt. Då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar. Vad är det som händer? Det är ljudet från en stenkross. En stenkross? Var då? Skanska ska bygga en stenkross vid Nackareservatet på bergen ovanför Dunäsviken. Marken ägs av Karla Petterséns. Ja, men kommer det låta så här mycket hela tiden? Inga problem. Lite buller kan man väl lära sig att leva med. Fastän en kross kan låta lika mycket som ett jetplan som startar. Ja, men en stenkross, kommer inte den damma väldigt mycket? Inga problem. Lite damm är väl ingen fara. Fastän vid stenkrossen i Huddinge snyter barnen svart och måste ta astmamedicin för att kunna andas. Ja, men en stenkross, kommer inte den förstöra vattnet? Inga problem. Det är väl ändå ingen som ska bada i Dunäsviken. Lite skitigt vatten gör väl ingen. Fastän från krossen kommer stora mängder kväve. Kväve bidrar till övergödning. Men jag som cyklar till allt kommer inte bli väldigt mycket trafik. Det känns ju jätteläskigt. Och hur ska det gå för min lilla syster och alla barnen på Krabbans förskola? Kommer lastbilen åka förbi där också? Inga problem. Det är ju bara några hundra lastbilar om dygnet. Fasten i 10 år. Money, money, money. Farbror Petterséns, varför vill du göra så här mot oss 20 000 grannar? Det är ju så här vi vill fortsätta ha det, farbror Petterséns. Inte så här! Vi som bor i de här områdena kommer att drabbas av både damm, trafik, ljudförsurning och inte minst buller dygnet runt i 10 år om stenkrossen blir verklighet. Fastän sista ordet inte sagt. När beslutet är klubbat i miljö- och stadsbyggnadsnämnden har Skanska och Petterséns 3 veckor på sig att överklaga. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör... Kom till Måsungenklubben nu på lördag den 6 april klockan 1 och upplev bullertest nummer 2. Då får du en chans att höra med egna öron hur en kross vid Nackareservatet skulle komma att låta i 10 års tid. Du får också chans att träffa våra politiker. Och du, ta gärna med dig hörselskydden. Gå in på vår hemsida stoppakrossen.nu så hittar du mycket mer information om den planerade stenkrossen.